Hej! Det här blir en genomgång som handlar om potenser och om potensekvationer. Och det kan vara på sin plats att snabbrepetera potenslagarna. Vi har ju vid multiplikation med samma bas vi adderar exponenterna. Har vi a upp till x upphöjt till y så multiplicerar vi exponenterna. A upp till x delat med a^y blir a upphöjt till x minus y. Och Har vi en parentes och upphöjt till x så kan vi splitta upp den i a upphöjt till x gånger b upphöjt till x när vi har multiplikation emellan. Vi har a upphöjt till 0 som ju är lika med 1 och a upphöjt till minus n är ju lika med 1 dividerat med a upphöjt till n. Vi tar några exempel som bygger på att vi behärskar de här potenslagarna. x uppe till 3 gånger x uppe till minus 8 blir ju då x uppe till 3 minus 8 vilket är lika med minus 5. Vill jag så kan jag skriva om det där med positiv exponent, det vill säga som 1 delat med x uppe till 5. Här. Upphöjt till upphöjt till, det där är ju detsamma som a upphöjt till minus 2 gånger minus 3. Det vill säga a upphöjt till 6. Nästa exempel. Blir ju då y upphöjt till minus 3 minus minus 7. Det vill säga upphöjt till minus 3 plus 7 vilket är lika med y uppe till 4. 1 delat med x upp till minus 4. Kan tänka på olika sätt. Jag kan till exempel tänka att det är detsamma som 1 delat med. Och x upp till minus 4 betyder 1 delat med x4. Och Att dela med ett bråk är ju detsamma som att multiplicera med inverterade värdet vilket ju då skulle vara x4 delat med 1. Och Resultatet blir x4. Upp till uppe Så 1 delat med x uppe till minus 4 ger samma resultat som x4. Upp till uppe Ett alternativt sätt att få fram det där hade kunnat vara att skriva om täljaren som x0. Upp till uppe För 1 är ju detsamma som x0. Upp till uppe X upphöjt till minus 4 i nämnaren, då har vi X upphöjt till täljarens exponent 0 minus nämnarens exponent minus 4. Och Minus minus blir ju plus, så då står det X upphöjt till 4. där. Här har vi exempel på potensekvationer. Vi ser att variabeln är basen x och vi har en fix exponent. Så x upp till 7 är lika med 112. Vad har den för lösning? Vi brukar ofta säga att, eller kan tänka som så, att om x upp till 7 är 112 så har den lösningen 7 roten ur 112. Och Jag kan slå fram ett ungefärligt värde på det. Det blir ungefär 1,96. Jag ska visa ett alternativt sätt att lösa den här på. Det bygger på det här gamla vanliga sättet att tänka att jag får göra vad jag vill på vänster om jag bara gör samma sak på höger och Jag kan välja då att tänka så här. Att Jag höjer upp vänstra sidan till en del. och gör detsamma på höger att höja upp vänster sida till en sjundedel det är ju detsamma som att multiplicera exponenten med en del. Och Vitsen med att göra det här är att på det där sättet så får jag en etta i den exponenten. Så det står x uppe till 1. På höger sida höjer jag också upp till en del. Slår jag ut det här på miniräknaren, jag slår ut 112 uppe till en sjunde del, så får jag ju också precis samma svar, 1,96. Det är ju nämligen så att upphöjt till en sjunde del är det samma som sjunde roten ur. Det vet vi sedan tidigare. Vi tittar på nästa exempel. x uppe till 2,14 är 6,72. Och så löser jag den på samma sätt som jag visade nyss. Det vill säga jag höjer upp båda sidorna till 1 delat med 2,14. Jag höjer alltså upp till 1 delat med 2,14 här på båda sidorna. Jag slår ut det på miniräknaren och får 2,43. Nu tänker man kanske kunde jag inte ha gjort som vi gjorde här i det första exemplet. Att vi bara tog, Här tog vi sjunde roten ur 112. Kunde jag inte också tagit 2,14 roten ur 6,72? Ja, ett decimaltal istället för n i n-roten ur ser inget vidare ut. Men faktum är att moderna miniräknare hanterar även det så att man hade mycket väl kunnat slå in det på det sättet på sin miniräknare och fått ut korrekt svar. Vi slår fast att ekvationen x uppe till n är lika med a där a är ett positivt tal har en positiv lösning som lyder x är lika med a uppe till 1 genom n eller inte roten ur a som är precis samma sak.